Uppgift 7. Lös ekvationen. Rutan ur x plus 2 är lika med x minus 4. När det är så här, rotekvation, så ni måste få bort den på något sätt genom att kvadrera den. Så vi skulle lösa det med algebraisk version. Så om vi kvadrerar den, båda led naturligtvis, därför är det en ekvation. Så får vi x plus 2 är lika med x upphöjt till 2 minus 2 multiplicerar med 4x, så har vi 8x, adderar det med 16. Nu är vi redo att göra den. Om vi subtraherar det med 2 och x. Så den här blir 0, här också minus 2 minus x. Så har vi 0 är lika med x upphöjt till 2 minus 9x plus 14. Faktorisering säger så här att vi har negativ 7 och negativ 2, så har vi negativ 9 redan här. Så det är redan klart. X minus 7, x minus 2 är lika med 0. Den första är x minus 7 är lika med 0. Så har vi x sub 1 är lika med 7. Om ni adderar båda led med 7 då. Och den andra är x minus 2 är lika med 0. Så har vi x sub 2 är lika med. Vad blir det? 2. Sen vi skulle titta om det funkar. Okej, så vi först provar med 7. 9 är lika med, nej, de är inte lika, därför att just det, de blir lika. Roten ur 9 är 3. Här är det x sub 3, det är också 3. Ska vi titta på 2. 4. När x är 2 så har vi 4, så har vi 2. Sen vi har 2, blir det negativ 2, som är inte lika. Så den här är falsk rot. Så vårt svar bara är x är lika med 7. Jag gör det med, vad heter det nu då? Med faktorisering. Men jag ska göra det med kvadratkomplettering också. Så om vi har x upphöjt till 2 minus 9x plus 14 är lika med 0. Plus 14 är lika med 0. Om vi subtraherar 14 till båda led, så har jag x upphöjt till 2 minus 9x är lika med negativ 14. Den här blir 0. Enligt kvadratkomplettering så har vi 9 dividerat med 2. Upphöjt till 2. Sen vi har, adderar vi också med 9 dividerat med 2. Upphöjt till 2. Så har vi x minus 4,5. Det blir det. I kvadrat är lika med. Om vi förlänger den här med 4 då. Så negativ 14 multiplicerar med 4 dividerat med 4 är lika med 81 dividerat med 4. Så får vi x minus 4,5 i kvadrat. Och har vi också, vad blir det? 64, nej. 14, 16, 56. Så har vi 56, 81 minus 56. Så har vi 5, 25. Så har vi 25 fjärdedelar. Tar vi roten ur till båda. Tar vi roten ur till båda. Så har vi x minus 4,5 är lika med. Plus minus 25 är 5. 4 är 2. Så har vi, om vi adderar båda led med 4,5, så har vi x är lika med 4,5
plus minus 2,5. Om vi tar x sub 1 igen, så har vi 4,5 plus 2,5 är 7. X sub 2, vi bryr inte om egentligen om detta, som är 2. Därför att det här är falsk rot. Så det är bara den här som vi har. Kvadratkomplettering. Vilken formel ni får göra det. Ska vi titta på grafisk nu då? Hur ska vi göra? Grafisk säger så här att vi har två ekvationer. Eller två funktioner. En av dem är... Jag skulle göra så här. Graf. Roten ur x plus 2. Och den andra är x minus 4. Draw. Det ser jag inte. Zoom. Auto. Där. Träffar de. Bara en gång. Inget mer. Därför att den här fortsätter bara här nu. Men den här fortsätter uppe. Den kommer inte vända. Därför det är en rätt linje. Så. Vad ska vi göra nu? G-solve. Intersection. Fm igen. Så ser ni där. När y är 3. X är lika med 7. Det är därför 2 är falsk rot.